Hej på er! Fredrik här med en ny video. I den här videon så tänkte jag ta upp hur vi kan fixa till plastglaset. För det är ju tyvärr mycket plastglas idag på våra personbilar och husbilar på strålkastarna. Förr i tiden så var det glas. Och den här plasten, de blir ju angripna av solljus och salt och så vidare. Så att de kan bli väldigt dassiga. Min personbil till exempel kommer jag att fixa det här på. Ni ser det på den här bilden. Den är riktigt dålig. Det var ett bra att veta på min senaste besiktning. De tyckte jag skulle köpa ny, men det tycker inte jag. Vi fixar det här. Och i slutet av videon så tänkte jag visa hur vi kan lätt ta bort strålkastaren, lyktan, hela lyktan alltså. För att enklare kunna göra det här. Eller kanske byta lampor. Som ofta är väldigt trångt då. Så är ni intresserade? Häng på så ska vi fixa det här. Ja, då tar vi och börjar lite. Som ni ser på vår personbil här. Den här är riktigt dålig. Och det var jättebra att veta tyckte besiktningen. Men jag tänker inte byta den här utan jag tänker fixa till den här. Och det vi gör för att kunna fixa till den här då, det är att vi använder oss av våtslippapper. Med vatten då, som vi ska slipa ner den här ytan som är dålig då. Tyvärr på den här så är den lite dålig invändigt också. Men det kan jag inte göra någonting åt. Men det kommer att bli en stor skillnad ifrån den här gråa, dassiga saken till att få en lyster, en klarhet då. Och som sagt var, våtslippapper med vatten. Och vi kommer att börja med våtslippapper 400 som vi ska slipa ner hela ytan så vi får en, en vit, matt yta. Efter det så går vi över till våtslippapper 800 och så gör vi samma sak. Efter det så går vi till våtslippapper 1200 och sen avslutar vi med våtslippapper 2000. Efter det så ska vi ta och rubba upp det med rubbing. Och slutligen så avslutar vi med autosol, akryl polish. Det vi kan göra, det är ju maskera om vi är rädd att komma åt liksom kofångare och lack och så vidare. Jag kommer öppna motorhuven när jag gör det här. Men det man kan göra det är att maskera med maskeringstejp runt omkring. Jag visar nu vad vi behöver för att fixa det här. Så där, då har jag dukat upp lite här vad jag kommer att använda mig av när vi fixar till det här med lyktan. Och som ni ser framför er, det är våtslippapper då. 400, 800, 1200 och 2000 papper som jag kommer att använda. Och det räcker med ett ark av vardera. Och de här våtslippapperna, de kan ni köpa på typ Mekonomen, Autoexperten. Eller någon återförsäljare som säljer bilreservdelar. De brukar alltid ha. När vi har slipat klart med våtslippapperna så går jag på rubbing. Och använder mig utav skruvdragare och trissa. Den här svampen där. Och efter det så går jag då till slutligen polish. Akrylplast polish. Autosolen här. Efteråt, om det har kommit på plasten och så vidare, så tar jag bara bort det med lite diskmedel och sköljer med vatten. Frottéhandduk och lite polerpapper. Samt vatten. Vi behöver vatten till våtslipppappret. Ja. Så det här är vad som behövs. För min del i alla fall. Då kör vi. Ja, då kör vi igång. 400 papper, våtslip. Vatten. Vi sprayar ner slippappret här. Så att det blir blött. Sen börjar vi jobba. På bara.
Första rundan med 400 våtslippapper. Nu är ytan jämnt matt så säger jag då. Så nu går vi på med 800 pappret då. Ja, nästa. Ja, det var 800 pappret. Så nu går vi på 1200 pappret då. Som ni ser på lyktan här så är den alldeles matt nu. Och det är precis så det ska vara. Matt och lite vit. Men nu kör vi på nästa finare slippapper, 1200 pappret. Ja, det var 1200 pappret. Kör vi samma sak med det finaste pappret då som vi har. Det finns finare också, men jag tycker 2000 räcker gott och väl. Så att sista pappret nu då. Våtslippapper 2000. Ja, 2000 pappret är klart. Nu går vi på med rubbing. Rubbing på. Som sagt innan, ni kan ju maskera här så det inte kommer rubbing på kofångare eller vad det nu är som ni ska maskera då. Jag tar bort det sist med lite diskmedel och en borste. Så att nu kör vi rubbing.
Ja, då har vi kört lite rubbing. Tänkte spola bort lite nu och sen torka bort det som är rester av rubbingen. Sen går vi på med autosolen och polish. Ja, det har torkat torrt efter jag sköljde efter rubbingen då. Jag har bytt svamp. Kör vi sista nu då. Autosol, acrylic polish för akrylgras. Ja, samma sak. Kör vi. Ja, jag tror det räcker nu med autosolen då. Så att jag ska fräscha till lite med vatten och torka bort det som är överflöd här nu. Sådär, en stor skillnad. Nu har jag sparat ett par tusen för att nu fixa det här istället för att köpa en helt ny lykta. Som ni ser på insidan så sitter det kvar lite, men det är en helt annan lyster, en helt annan klarhet i glaset då. Så jag ska torka bort lite med diskmedel och vatten här så att den är fräsch. Sen är det sista. Ja, som ni såg det sista där så gjorde jag rent med diskmedel och vatten bara för att få bort rubbing och polish som sitter kanske i stötfångaren och så vidare. Tänkte jag torka torrt det här nu och sen tänkte jag ta en sista polering med autosol igen då. Utan maskin, utan manuellt då. Så det kör vi på nu. Ja, det är lite synd att det sitter på insidan.
som ni ser här. Annars hade den här fått en kalaslyster helt enkelt. Men lite manuellt, det sista nu. Autosål. Bara lägger på ett lager lite lätt. Sådär, då var det klart. Vad kunde det ta? 30-40 minuter kanske. Har sparat, jag vet inte vad en lykta kostat i den här bilen, men säkerligen 3-4 tusen. Nu så har jag lyster och klarhet i lyktan. Så att här ser ni före och efterbild. Med enkla medel så kan vi fixa lite själva. Ja, då tänkte jag visa hur jag tar bort hela lyktan då. Många gånger så är det enklare att ta bort hela lyktan och byta lampor. Och ska ni polera och så vidare så kan det vara fördel att ta bort hela lyktan också, så man kan jobba inne med sakerna. Så att jag går igenom nu steg för steg hur jag gör. Det är 6 skruvar som ska bort och sen är lyktan lös. Så jag börjar uppifrån. Ta bort grillen. Ja, det var grillen borta och 4 skruvar satt det med. Då sitter det med 2 skruvar, lyktan här. Tar vi bort dem. Ja, det var lyktan lös. Nu tar vi bort den. Sådär, nu kommer jag åt här och byta glödlampor eller vad det nu ska fixa med. Eller ta bort den helt och polera lyktan. Och så sätter vi ihop det i omvänd ordning då. Ja. Sådär. Så enkelt är det att ta bort den här lyktan. Och på många husbilar så gör man precis som jag gjorde nu. Så att det är många gånger enklare än vad vi tror att ta loss och byta, ta loss lyktan för att kunna byta halvljus och helljuslampor. Så det var det. Prenumerera jättegärna på kanalen. Kommentera. Glöm inte att kommentera, för det tycker jag är superkul att ha en dialog med er efter videon och så vidare. Ta hand om er där ute. Kör försiktigt. Tills nästa gång. Hej på er.